Nu ska jag laga en väldigt, väldigt god gryta. En karamelliserad lök- och linsgryta smaksatt med kanel. Så liten flört med det indiska köket, men inte helt, utan jag gör min egna version. Jag kommer ha lök såklart, och så har vi härliga kryddor, röda linser, spenat, kokosmjölk, och så kommer jag toppa allting med färsk koriander. Vi sätter igång med att skiva upp löken. Det här är faktiskt en väldigt enkel gryta. Och det ni ska lägga extra kärlek på, det är att karamellisera löken. Det är väldigt enkelt. Man steker lök på ganska låg värme under lång tid så att den blir gyllene och sockret kommer ut. Sen går man i med resten av ingredienserna. Löken har stått på i ungefär 10 minuter och den tar tid, men låt den göra det, för den ska liksom sakta sakta bli karamelliserad. Vitlök och ingefära ska ner i pannan alldeles strax tillsammans med de torra kryddorna, för kryddor, de mår bra av att hettas upp lite innan man går ner med vätskan. Jag har i garam masala i min gryta, och garam masala är en indisk kryddblandning som innehåller bland annat spiskummin, koriander och kardemumma och kanel. Och för att förstärka den här goda kanelsmaken så har jag i även ceylonkanel. Ceylonkanel är en söt, mild och väldigt aromatisk typ av kanel, och just den här, den är ekologisk, vilket jag älskar. Tomatpurén i, och den ska steka lite för att få bort den beska smaken. Sen ska jag gå i med linser, kokosmjölk, vatten. Det ska få koka tills linserna är klart. Och sen precis innan servering så vänder man ner spenat. Sen är det klart. Bästa sättet att veta om linserna är klara, det är att smaka. De har lite tuggmotstånd kvar, och det gillar jag. Jag vill inte att det ska bli som en gröt. Och den smakar sött av löken och kanelen. Otroligt gott. Den har en mustighet och en härlig sälta. Alltså, otroligt gott. Jag serverar den här med vanligt kokt basmatiris och hackad koriander. Och just det, jag ska ju vända ner den färska spenaten så att den bara liksom smälter ner lite i grytan. Middagen är serverad. Karamelliserad lök- och linsgryta med smak av kanel, och receptet finns på köket.se.